Häng med på en skoldag som studerande vid Helsingfors universitet. Jag vaknade klockan 8 så jag skulle kunna ha en chill morgon före skola. Jag trivs jättebra i min lägenhet. Jag tycker det är riktigt mysigt nu. Jag lagar min morgonomelett, vilket jag typ gör varenda morgon. Morgon blir bara bäst med omelett och kaffe. Jag satt mig vid datorn, åt mitt morgonmål, läst nyheter, kollade YouTube och gjorde geogesser. Så jag chillade typ 1,5 timme före skolan började. I skolan idag hade jag inte någon föreläsning utan jag hade bara ett grupparbete. Efter grupparbetet ville jag ha en energi så jag skulle orka resten av dagen. Så jag köpte en sån här skumtomten och från Reload Wendings maskin som finns vid Sosocom. Men före jag får börja faktiskt läsa så åt jag Unicafé-lunch, åt några fisksoppor, bröd och sallad. Jag var riktigt god som alltid. Efter det var jag redo att börja slita igenom studierna igen. Och jag får till Kajsa-biblioteket för typ en av mina favoritplatser till studera. Upp på 6:e våningen, utsikt över Helsingfors domkyrko. Kan det bli bättre? Det är något skumtomt var helt midd, jag vet inte vad folk gillar med. Men jag läste nu 1,5 timme, sen var jag på väg hem. Så det här Lill-Gollo-kiosken, lol. Musik i bussen på väg hem. Så jag kom hem. Orsaken varför jag gav det är för att jag tränade läggday igår.